Arvsfiske av dysmen rojevt, det har vært utrolig spennende. Sjåan, jeg har ikke vært nere å være dysten. Selv om vi kan være favoritter og IF kan skal lære botten, men så var man lukket vel. Bench 4, at undervurderet oss ikke, du stemninger har vært, så jeg sier at det var ikke problem til dere. Og da man så kom ut av vettelen, og så sa hvordan vettelen var, blir det hit opp. Da fikk man kanskje ikke mer nere å være. Og så løs er vettelen i Klagsvig Guild, da søgnes det jo avgjørende dysten og Arne skal spilles. Arne og siste dysten, da hadde vi jo vært i havnene og tapt. Og så vi visste hva vi skulle. Vi skulle jo vinne dysten for at tredje åkken fremmerskapet. Og i halvtiden vi kunne merke hver noen stund løkere at her var det fire røkere på. Og da dysten begynte så sa man bøyene min halvtiden at det var KV som atle vinner. Og her vi trykker seg masterskapen og heimavøtel. Større spenninger var med til naskårene rundt om dysten nå. Og fleste tar det rettelig gjør seg ut av flere hitja. Tony Paris fikk gøy med uttøkket han kom av vøtel. Honom i höllen hon kom som spelaren. Kajarna råpar här herre upp och tar vita vinna torrdisten så vi tar färgamastare. Tutsch och minuter färgna av dysten under Klagsvig med Kaui och IF Stövan framvis Jaunleiker 0-0. Det som har spelat vattenpolo här i Klagsvik idag. Rogers är ständigt om öjren när jag spelar en kvar för det kom igen hel. Men där spelar Löfsens kräftom. Pasek sänder en längan bort fram efter Rui Brosta i Incha. Kaui och här har han i räckvist släppa läser han för bollet. Skjuter Harley och i mål! Och i mål! Harley Börstolsen skårar! Fröja manna mikvene i Klagsvik och den första solen är tindra att han finner måne. Det är alltid så lätt att rockna i utgärdbalten för att ända då helgarna kommer upp i lojt. Imagine mot Rufarner och Rekve smäcka till. Nu är målaren Bjarka Kjellala. Lite balten inne, drar i Brosta, Inja Wolverengund. Här lever han upp för att Johan. Och så skjuter han upp. Formelt satt nu och Jeffa Frysbark och Ken Berensen skydd. Så stod han 2-1. Vi sett någon lägger lägger kaj i härliga fyr. Baltrum är sändare in i brottstagen. Och här stod det räck för Leverkullen och mäskarna. Tror jag till kaj så kokar det djupen. Vattlitja spelaren ändå nägen. Och Jan Johansson, han gör det inte bättre till oss nu. Jan Johansson, högt till botten. Fersen skriver av honom, så kommer han att klacka sig för att göra det. Och botten går i mål! Botten är fär och i mål! Det ser klacka sig igen, det tar fejret av målet. Ute av vattnet och i den stora helgen fram över Ramon. Här är Jan Andreasen, leder härlig på vatten och så brukar domaren. Och så är det Jot! Kaui är färja mästare! Och så tid!
Fischer manna mikvan inn av öllin eri Klaksvik. Bægi ung og gomur, öll somur i olje klævum, gulun og reyun og svartun og grönun og blavum. Tisja inn av öllin eri færa enn er sýrin sjá Kaui og fólkringun í dag og færa enn það færjamæstaranskapin som Kaui hefur vunnið fyrir fyrstu fyrr svojan er 1901 og hér eru sálir að sötja og hér venga mjúlamenn við stóra eru sálir og færa enn það er sýrin sjá Kaui í dag. Att det här färdastäpet som spalt för rum var givet av Färjabjöl under 1965. Första året vann G och så kom ju med 36. Och i fjol var det Hape. Och i år ända det så här norr i ena främst. Det kommer här då i varvarslen till kommande kappinger ja. Och så blir det upp till tecken att ge det av om tid mäkna att vinna då. Ett år eller två år och ge det till här så får det till öknar. Jag vill be att Lischebarn komma fram och ta till möten. Det kommer att komma då på ett lunchliv för färjamästaren Lucian fans. Ta lunchliv. Bra! Bra! Lucian Rune Chalfans gjorde så att det gilt är för Kaui. Kaui vann bäg i landskapingarna och stäbakapingarna. Det här var det inte gjort i 35 år. Det är alltså Jack Schovell och jag är väldigt mina att det är Tony. Han fick en sån trick för lagarna att det läser gärna att vinna. Att vi där nu går, lagarna till förvärld till stegar. Det var bara att trycka på att man kunde vinna. Och så var det ett annat och det var det här vid konditionerna.
han är ju börjar vi att vi måste komma i form. Och det har alltid varit ösning en av listan till att man blev mästare och stävavinnare. Det var detta man var i god form. Jag älskar att jag också väl. Det var att vi var i god kondition. Att träna härst och alla var villiga till att träna härst och komma i kondition. Och villiga till att vinna. Han var helt säkert till steg. Det var alltid massa juggningar och juggningar. Så vänningar stod han och Och att vänjar fick också att trycka på det här hade ju varit en större månader. Alltså konditionen som du har här, som du har näckt bete än jag vill säga att det är underfärden jag har. Att jag tränar här så att det är faktiskt den stora grunden alltid. Ja. Men så har vi varit stabilare och så har vi helt till oss som att ta. Länka tar in Jan Andreasen och Minkan Bjarka Kåhl. Han har röstning också skått en mal för fällig. Nu kände Lundsson hans var ännu ett gott och stövet av Jan Andreasen. Och han stod det samförande bästa värgen i färgen. Efter Gjörd Samstundes Arre, han var kostnad av bästa spelare i fällan. Det stod till att få sorterarklapp det här alltid. Och Samstundes som Kappelgar är inte så väl. Man behöver stäpa vinnare och mästare. Det här alltid, det gör det svärre att man. Det här blir rörslagare. Och så allt om det här ganska, alltså det är inte väl till Ötland, det är allt. Men det är ju till slutet att få så här klart, det är alltid personligen äckliga glädje.